Ja, Björn, direkt efter slutsignalen 0-1 mot Jönköping. Det första som faller dig på här nu. Hur är känslorna direkt efteråt? Vi gör en dålig match idag. Faktiskt. Vi ligger lite efter i varenda närkamp egentligen. Och sen så spelar vi inte alls som vi ska göra mot dem här. För att, och sen måste vi göra mål. Färg. Vad var det som gick snett från första början, tycker du? Nej, det är just att vi ligger lite långt ifrån dem. Vi vinner i sig mycket bollar, men samtidigt så ska vi kunna vinna ännu mer än vad vi gör i första och även nu i andra. Och vi är inte riktigt på tårna. Och sen de lägen, omställningslägen och även de målchanser vi har, så är vi inte riktigt ända fram. Sista 10 i första halvlek så var det en enorm press på mål och flera målchanser. Hur uppfattar du röran där inne? Nej, det är som du säger, det är en röra. Problemet är att vi väntar för länge med att slå in bollen så det blir den här röran. Är vi effektivare och lite snabbare med boll så kan vi utnyttja omställningen och målchanserna bättre. Jag hade ett guldläge här, 2 raka segrar och den här och få lite häng på toppen. Hur känner man sig så här direkt efter det här nederlaget? Efter en förlust så är det aldrig bra, känner man inte. Sen så skiter jag ju liksom hur det ser ut i tabellen just nu, utan fick stryk idag och sen så lördag igen, Väsby. Så är det. Borta resa till Väsby, Björn. Ja, det är ingen drömresa kan det vara. Men samtidigt så, som du säger, vi måste börja vinna nu igen om vi ska hålla det här hänget som vi var nära att få. Så att, men som sagt, tabellen är inte intressant just nu, utan nu vi ska vinna matcherna. Så. Då tar vi tag i det ändå. Det tycker jag. Tack, Björn. Tack själv.